Vi äter hamburgare. Oh ja. Till ett nytt avsnitt av Jakten på Stockholms bästa burgare. Vi har ju besökt Bun Meat Bun i Söderhallarna förr. Och efter att ha känt att någonting inte stod rätt till, det har inte känts bra i kroppen. Danny, du nämnde många gånger att det är någonting som inte var rätt. Det kändes inte bra i magen. Så har vi bestämt oss för att komma tillbaka till Bun Meat Bun. Jag var inne i Hamburgare, den här gruppen på Facebook. Och där har ju Bun Meat Bun fått högst betyg av alla i stort sett. Så vi kände att det är dags att Bun Meat Bun också får chans till revansch. Precis som Djuroskogs fick. Vi har beställt en Royal Cheese och en Famous Bun Burger. Pommes, lite dippa. Här har du Famous Bun Burger. Här har du Royal Cheese. De är ju fruktansvärt vackra. Ja, det är de gör bra här i verkligen presentationen. De är en sexy dip. Det är lite ovanligt att vi tar två burgare. Mm. I den här videon har vi den enorma lyxen att kunna göra det på olika dagar. Tidigare videor så kanske många tänkt att snåla jävlar, delar på burgare på varje ställe. Men vi har släppt in dem samma dag. Så har vi kört en riktigt lång lunch där vi har käkat totalt en och en halv burgare plus lite tillbehör. Det var ganska lagom, men detta är alltså inspelat under tre olika dagar, de här tre ställena vi kommer besöka den här gången. Jag börjar med denna. Det är så första gången man väljer en Pokémon, man visste inte vad man kunde förvänta sig. De är väldigt behändiga. Mm. De är fruktansvärt söta. Riktigt bra. Nu har man suttit på tåget 4 timmar, lite mer. Så det här känns som en stabil lunch alltså. Jag tänkte mig väl att det skulle vara lite rökigare smak i osten, men det var väldigt så. Ost. Kommer vi få kommentarer på hur skåningar uttalar ost också? Ja. Nej, men det var en riktigt bra cheeseburgare. Härlig dressing och lite pickles. Och sen så är det hackad. Hackad, finhackad lök är ju också. Vi får se, lite alltså, uppåt. Så den här tyckte jag, den här satt fint alltså. Vad säger du då? Det var ju, jag minns inte riktigt hur det var senast vi var här med Niklas och Maria. För min del så blev det ett jävla bra köp alltså. Riktigt bra burgare, väldigt bildvänliga är de också eftersom att de är så jävla snygga. Så Bun Meat Bun här på Söderhallarna hade jag velat ge just denna cheeseburgaren en 4. Och vad hade du sist? Vad gav du sist? 2,5 säger jag. Jävlar. Lite mjäkig stekyta. Inte så supermycket smak på köttet heller. Så lite mer snurr på saltkvarnen och pepparkvarn. Så det har varit ett riktigt steg uppåt alltså. Så kolla ändå. Där är lite. Det ser bara ut som en sån fejkad stekyta. Det är liksom ingen sån crisp när man. Det lägger de till i efter. Mm. Jag smakar också cheeses. Jag tycker cheeses är mer min typ av burgare. När det bara är så här, ost, pickles, kanske lite lök. Senap också. Ja, här hade jag sallad och tomat också. Det är ingenting man behöver ha i en burgare tycker jag. Men jag vet inte riktigt vad jag gav sist. Jag tror inte jag sågade så mycket som Niklas gjorde framförallt. Det var ingen bra dag idag. 2 för dem. Jag satt ju också och tänkte på en 4. Så att ni som kommenterar och säger att vi påverkar varandra. Fuck you guys. Jag tänkte redan ge det 4. Det är ett stabilt ställe. Lite så här, beroende på vad man är ute efter så kan det vara lite trist med den här snabbmatskänslan på det hela. Att man sitter med sina brickor i broad daylight och äter.
Men det kanske ser en skärm. Men fyra tycker jag bara mitt barn är värd. Dipparna tyckte inte jag var någonting särskilt att hänga i granen. Ja, det var lite det var tryck i den här. Chili mayo. Chili, men den där... Bara mitt barn dip. Lite ostig, men ganska mjäkig. Nu så drar vi vidare, va? Kista galleria. Tagit oss till Burger Bistron. Det är väl detta för någonting? Det är mitt i lunchen nu också, så är lagom mitt i lunchen på food courten här i Kisa-gallerien. Jävlar vad finns restauranger alltså. Jag läste i den här Facebookgruppen hamburgare att Burger Bistron ska ha bra skit. Jag tror vi kör på varsin cheeseburgare här och någon kul dippa till det. De hade coleslaw här som var riktigt nice faktiskt. Så här nice var det. Bra betyg. Riktigt bra betyg. Så det börjar bra. Mysig stämning också, mycket miljö. Jävla massa människor här alltså. Jag tog oss en cheeseburgare och två olika dipp. Det var Diablo, den var en sån cheddar historia. Så väldigt fin ut. Snyggt. Den är inte lika god som den ser ut vid första tuggan. Men ändå bra. Lite mjäkig smak. Vi käkar lite. Men återkommer vi. Jag tycker den var jättefin. Den bara smälter i munnen. Brödet är sådär perfekt. Det är liksom lite... Har liksom sjunkit ner och sugit åt sig mycket gottigheter. Pommesen. Bra skit. Diablo-dippa. Jag trodde Diablo-dippa skulle vara stark. Det är mer som en chili-historia. Det var ingen Diablo, det var så fan en baby-Diablo alltså. Den var inte så stark. Men dipporna här är bättre än vad de var på Ban Mitt Ban, vill jag säga. Jag tycker fan om jag början håller samma klass, om inte lite. Ja. Jag ska fundera lite på betyg, men... Jag är positivt överraskad. Vi har suttit helt knäppt tysta nu. I nästan 10 minuter. Ätit vår burgare och kommit fram till att vi ska ge ett betyg samtidigt denna gången. Jag måste säga att jag ger en stor låg till dem i köket som lyckas leverera en sån burgare under lunchen. När det är så jävla mycket folk här. Om Tim är beredd på ett betyg, så på 3 kör vi. 1, 2, 3, 3 och en halv. 4, 3 och en halv. Det är som gårdagens mitt band för dig. Ja. Det är inte så att jag tyckte den var dålig. Jag hade absolut gått hit igen. Schysst pris också nu under lunchen. Vad blev det? 95. 95 kronor för burgare och sen så... Pommes dryck. Va? Jag har pommes och drycken. Ja, precis. För burgare, pommes, dryck, 95 kronor. Så det är ett schysst pris. Det var skrämmande nära en 4,5. Som Danny säger, att få till detta under lunchen också. Och 95 spänn för allt. Dippan kostar 5 kronor. Men det var det där. Två bra ställen nu hittills. Dags att röra oss vidare, eller? Då går vi till det här stället. En liten food truck, Funky Chicken food truck. Nacka Strand är vi. Har beställt varsin Frankie Burger. 150 gram. Ska bli spännande. Man fick bara så. Vad är det som gäller? Det är detta som gäller. Så. Och du är med idag också. Ja. En gammal favorit i burgare och öltestning. Ja, nej, men jag tänkte att det var på tiden att jag hängde med och kikade. Mm.
det jag har. Ja. Faktiskt. Tackar. Är det alla tre? Ja. Alla tre. Tack. Åh. Den här ser fet och sladdrig ut. Ja. Det ser riktigt göttigt ut när de la ihop den. Ja. Vad är där i den, Danny? Det ser ut som här är... Här ska vara en lökring. Ja. Lite sås. Här är ost. Här är lite salsa. Ja, det är någon... Ja. Lite specialare liksom. Ja. Den salsan såg jävligt nice ut. Ja. Allting ser väldigt nice ut. Det är bara dräten. Dräten. Mm. Jävlar vad nice. Kan de sitt skit? Det här var riktigt nice. Den var lite fresh med salsan. Det är lite ovanligt att det blir så kallt. Just att det är en kall salsa. Lökringen märker man inte av supermycket, men man märker att det är någonting som är friterat. Men den var riktigt bra i alla fall. Nu vill jag så äta. Ja. Mm. Salsan var jävligt nice. Ja, det var lite specialbörja detta. Det kommer jag sno för framtida. Oj, oj, oj. Det där var ingen sån. Det där var ingen fake-yta det där, du. Nej. Det knastrar ju. När jag såg att det skulle vara lökring så tänkte jag... Au! För det kan ju bli väldigt så här... Jag vet när någon ska göra en värstingbörja. Så bara... Vi ska ha lökringar, bacon, vi ska ha det. Alltså man bara kör för mycket, men det här var liksom... Det var ett bra tillägg. Det var inte så att det är en pinne igenom och en lökring på toppen. Det var liksom lagom mycket. Ja, men kolla här. Vad sa du? Ja, men det är ju inte en lökring från Max. Den är ju lite mindre så här, flottig och soggy. Mm. Vi tar och käkar lite här. Pratar oss samman, va? Juryn här om ett betyg. Sen återkommer vi. Pommespågarna. Mm, verkligen. Grabbgänget äter pommes nu. Ja. Det blir lite så här spontant när man får se menyn och där är salsa och lökringar. Så tänker man så här, men det är ganska konstig mix. Salsan tänkte jag att då kommer början förmodligen bli ganska slabbig liksom. Påsen där eller fickan kommer bli full med vätska, men det var den inte. Köttet var svin-nice, en ganska stor biff på, vad var det, 150 gram? Ja. Man kunde få den dubbel också, så 300 gram. Men vi tog varsin enkel. Salsan var inte så vattnig som jag trodde. Lökringen var nice, men kanske inte gav supermycket tillägg till helheten. Jag vill faktiskt säga 4,5 abbasut. Oj, oj, oj. Jag håller med om bra krydda på köttet. Den var riktigt salt. Det är nice. Och stekytan var skitbra. Salsan vägde upp som fan. Det var ju liksom stora, tjocka bitar av tomat. Det var inte en så här sladdrig Santa Maria-grej, utan det var riktigt bra salsa. Tyvärr hade jag lite osmält ost. Oh, wow. Och det är inte kul. Alltså det är bara... Minus direkt. Overall, allt var bra. Brödet har vi inte snackat om. Brödet var skitbra. Final verdict. Den får 4 små håriga habbasutter av mig. Nice. Jag tänker inte... Ingen påverkanskampanj mot mig. Men jag instämmer med vad de sa. Allt. Köttet, brödet. Alles. Nice, nice, nice. Och jag kan väl inte, liksom inte tänka på hur god en vanlig jäkla cheeseburger hade varit här. Så jag gör som jag gjorde på Bastard Burgers, va? 5 av 5 små håriga habbasuffer på Funky Chicken Food Truck. Min andra femma i den här serien. Ooh-wee. Nu är det dags att avrunda den här videon. Ni får gilla videon om ni tyckte om den. Prenumerera på kanalen om ni inte redan gör det. Tipsa om fler burgarställen. Jag tror inte vi har fler i Stockholm som kan ta toppplatsen. Men vi har andra städer som vi tänkte besöka. Göteborg till exempel. Vi kanske ska göra en sån här best of. Att vi besöker de 3-4 ställena som vi har fått gett oss högst betyg. Ja, men det tycker jag. Så vi har gett högst betyg. Helt klart liksom. Alltså. Jag hänger gärna med på det. Ja, det är okej. Tack till dig då. Hej då. We'll be right back.